Fin. Nu var det jättefint. Ja. Börjar ljusna. Klockan är kvart i tio kanske. Lite längre pass idag. Nykörda spår och allt. Det var inte snabbfört idag det. Jag är klar i alla fall. Så lite längre än planerat. Hade planerat 2,5. Men ja, det var så fint. Så vart 2,45. Vad gör du där uppe då? Vi ska köra ett 5-milspass idag. Eller inte riktigt en 5-mil. Men jag ska köra 2 timmar hårt. Det är väl ungefär där kring tidsmässigt man ligger på en 5-mil idag. Inte klassiskt och då ligger man lite mer runt 2.15, 2.20 kanske. Men 2 timmar, hårt ska jag väl ändå köra. Jag ska väl inte bränna mig totalt, men det kommer ändå bli lite varierad fart. Mestadels tröskel och sen kanske lite hårdare mot slutet. Så att det kommer ju ändå bli tufft. Jag ska väl fixa lite sportdryck och allting sånt där. Jag måste ju ändå få gymma under loppet då, så att man inte går tom. Så tanken är väl att jag ska köra med vätskevälte kring midjan och sen tror jag ska skicka ut Emil och filma och langa lite dricka. Planen är väl då i alla fall att få i sig upp mot 90 kolhydrater i timmen. Så att jag planerar ju att få in med 2 gelsen i loppet. De är ju på 25 gram kolhydrater styck tror jag. Och sen ska jag blanda ihop sportdryck så att vi få i oss tillräckligt av den här sportdrycken. 3 sådana skopor är 36 gram kolhydrater. Så om vi får i oss 6 sådana här skopor plus en gel under varje timme, då har vi ju fått i oss 72 plus 25. Det borde vi klara oss. Så tanken är att jag ska blanda 6 sådana här skopor i vätskebältet och far och dricka i utförsbackarna med lite jämna mellanrum. Och sen får Emily stå nere på skidstadion tror jag och leverera dricka som jag blandar i ordning också, så att man får dricka med jämna mellanrum. Nollgradigt och snö. Skitkul. Jag tror det här kommer gå åt helvete. Tror du det? Ja, det är svårt. Du tänker att det är antingen att staka eller? Skejta då. Ja, du ska skejta, ja. Sämsta jävla väder man kunde ha nu. Nollgradigt och snö. Det fryser i. Ja. Där är snö och där man har åkt en gång, där är bakfart. Ja, vi får se det här blir. Ja, vi får se om vi får till någonting. Det kan hända att vi får köra skate efter ett tag. Jag har ju skiatlånpjäxorna på mig. Ja, du tänker köra en skiatlån. Det går riktigt tungt, vet. 5 mil klassiskt idag, det hade nog varit 3 timmar. det hade det nog varit. Jag ska ju inte köra liksom tävlingsfart heller, så att det. Jag ska ju inte bränna mig fullständigt. Jag har ju andra träningspass senare i veckan. Ja. Mm. Det blir av det här. Fan, noll fäste. Ja, jag vet att du skulle ha haft rugg, men de är i lastbilen. Ja, då är det svart. Det hade varit optimalt nu det. Vad hade du klättat på nu då? Violett. Råde. Ja. Se om det funkar då. Vad är det där då? Lite bättre. Det är fortfarande katastrof. Det skulle jag säga. Ja. Kolla här nu, alla movie viewers. Det är mina ruggskidor. Jag ska vi komma ihåg nu på SM när jag vill ha bra grejer. Ja, exakt. Vad gör han? Nej, men
det var helt okej för Hollanden idag faktiskt. Var han le på att han ska åka på de här eller? De här kändes inte alls. Ja, han hade inget fäste. Jag vet inte säkert. Jens Burmans skidor. Fick man offra ruggskidorna precis innan hans 5 mil start här. Men det... Man ställer ju alltid upp. Det gör man ju. Det gör man ju. Härligt Jens, stark! Storm och starka motvindar, så att inte roligaste dagen för en 5 mil kanske. Vad blev det? Ja, 37 kilometer. Det var så pass ändå. Ja, men det är långsamt nå jävligt. Ja, jag vet att det är långsamt. Fy fan. Herregud. Vad tur jag fick låna ruggen. Mm, så just det. Annars hade det blivit skit och allt. Jag hade blivit skit. Ja. Vad hade det blivit? Mm. Oh, ja. Gött. Ja, men ja. Skönt. Men nu kan du inte se ett skit ut i den där linsen. Nu är det fan dåligt. Ja, men det är alldeles blött här. Ja. Ja. Här är rugg i alla fall. Då lägger man inte fäste utan man ruggar upp den här ytan bara. Det är det enda som funkar när det är 0 grader och snö. Oh. Ja. Nu var det dålig kvalitet. Nu blir jag. Ja. Ben. Joggingtur nu. Inget länge, det blir 45 minuter kanske. Mest bara för att röra lite på sig. Återhämta sig. Sen har jag ju 2 distanspass imorgon igen. När jag springer så här, bara lugnt, då brukar jag sätta på 2 grader och 10 km i timmen. Nu kanske jag har lite mer lutning, kanske 4. Och sen sänker jag till... 8,5 kanske. Det är bra det. Men du kan inte filma nu. Jag måste ju träna. Ska
Får du börja med den då? Här ser man nålen. Jag vet inte om man ser. Här är du avslag. Går det bra? Vänta då. Går det bra? Är han där? Ja. Jag har inte stackt innan jättelångt. Där. En nål. Min hand? Ja, den får inte bli invalid. Då kan jag ju inte spela tv-spel. Har du gjort det här förut? Jag har fan gått kurs på skolan. Ja, bra. Jag har satt de här nålarna förut. Går det bra? Ja, sticks. Lite motstånd. Jag tror jag fes. Ska man göra det? Är det en reaktion på nålen? Nej, det vet jag väl fan. Går det bra? Ja. Nu ska vi se. Nu har vi bara whiskypinnen kvar. Och i huvudet? Ja. Men du kan tänka så här. Ingenting kan ju hända. Du har ett skallben där. Jaha. Mm. Eller hur? Jävla ful vinkel där på mig. Går det bra? Mm. Blir bra? Ja. Mm. Ja, men det där gick ju skapligt. Ja, kom in! Hej, Perry! Jag ligger här med några akupunktur. Jajamän. Det var Perry som kom med lite tävlingsskidor. De har ju åkt hemifrån Tordeski idag. Det är ju måndag. Så han bor ju i Bruksvallen. Så då droppar han av ett skidfodral här. Jag ska ju tävla till helgen i Falun. Det är ju skandinavisk cup där. Så att det behövs ju lite tävlingsskidor. Här har vi 14 par tror jag. Klassiskt och skate. Och för alla olika fören då. Det är därför det är så många par då. Ja, men det gick ju bra ändå. Vad bra. Du kan. Vad bra. Ja. Yeah. Jag har ingen mening än i alla fall. Nej. Jag har känsel i handen. Vloggen i alla fall slut här. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen såklart. Så syns vi nästa vecka. Då är alltså... Kommer vara tävling och allting sånt där runt omkring i nästa veckas video då, så att vi syns då. Ha det bra. Hej då.